Ja, det blev 1-3 förlust i den här första bronsmatchen. Hur känns det här? Nej, det var ju skittråkigt. Jag tycker att båda lagen spelar under sin genomsnittsnivå till och med. Jag tycker att vi borde ha gjort det bättre och tagit tillvara på chanserna vi hade i första och andra set. Men det är klart, på hemmaplan, det var ju här vi egentligen hade den stora chansen att vinna. Så det känns tungt, det gör det. Två riktigt jämna set i den här matchen också. Det är två jämna lag som möts. Ja, men det är det ju. Det är det ju. Och vi har ju spelat bra mot dem under säsongen tidigare. Vi slog ju dem här på hemmaplan i oktober. Och sen vann de på hemmaplan. Så. Men ja, som jag sa, det är liksom, båda lagen har gått framåt under säsongen. Och det är små marginaler ändå. Nu är ni pressade att vinna bortamatchen nere i Falkenberg. Vad tror du om den möjligheten? Ja, vi har ju inget annat val än att bara komma dit och ge allt. Så om vi är lite hungriga, vilket vi får se om vi är, jag tyckte kanske inte vi var det idag. Men om vi kommer dit med lite spelsugna, så ja, då har vi chansen, absolut. Om vi tittar lite grann på den här matchen då, det såg ut som att ni var nästan lite nervösa i de första seten. Ja, jag kände inte nervositet. Det jag snarare kände var kanske lite semester i kroppen. Om du förstår hur jag menar. Det har varit en lång säsong och det här är första gången vi går förbi kvartsfinal med Sollentuna. Så att det har pågått så länge, det gör kanske att man är lite inställd på sommaren då. Känns det som att ni kan bli av med den känslan till nästa match? Absolut. Jag känner att fan, nu, jag vill bara dit och spela nu direkt. Jag tycker att vi verkligen borde vinna, så jag är jätterevanschsugen. Ni gjorde ju en ganska bra upphämtning i slutet av tredje set i den här matchen till exempel. Hade två matchbollar emot er och vände och vann det setet. Hur viktigt är sånt? Nej, det är skitviktigt. Det visar ju framförallt att när vi är på liksom, mentalt fokuserade, då kan vi göra riktigt bra saker under en lite längre period. Och det krävs ju, för de är ett bra lag och de kommer också göra bra saker under längre perioder. Vad behöver fungera för att ni ska vinna borta matchen? Framförallt vårt side-out-spel. Jag tycker att vi tar en del poäng i egen serve. Vi har ganska bra serve idag. Men vi behöver side-outa bättre. Och framförallt serve och, alltså servemottagning och passanfall.